I Bergen i Norge regnar det i genomsnitt 19 dagar i juli månad. Jag var där i en vecka, men det var sol. Så det var, jag var så imponerad att det är ganska många dagar ändå. Hur stor är sannolikheten att du under en 4 dagars semester i Bergen får åtminstone en dag med regn? Så det betyder så här, jag är där till exempel 4 dagar. Så jag får sol eller regn. 4 dagar alltså. Sol, sol och sen sol. Och sen på ena sidan är regn, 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 regn. Och jag ska bara börja här. Då är det här är redan regn. Men vi måste tänka på åtminstone en dag med regn. Och det här är redan regn och sen sol och regn. Så ser du att det här redan, alla andra har redan regn. Minst ett. Till exempel här. Det är regn här. Så om jag följer det här spåret, sol, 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 sol och sen regn det tredje, fjärde dagen. Det betyder att 4 dagar är, inte 4 dagar, minst en dag regn motsvarar det hela sannolikheten, 100%, men vi måste ta bort sannolikheten att det är sol 4 dagar. Och vi vet att ett solsken och sol är ju, eller regn säger jag, 19 av 31, men sol måste vara 12 dagar av 31 dagar, därför det finns 31 dagar i juli. Så det betyder att det är 12 genom 31, men vi måste ha 4 dagar på oss. Och så här också, det är 12.31, det är fortfarande 12.31, fortfarande chanser att det är sol. Så det måste vara upphöjt till 4. Så om vi skulle räkna den så har vi 1. Subtrahera. Vi ska göra så här. 12 dividerat med 31 och sen upphöjt till 4. Så får jag 0,978 så cirka 0,978. Så i procent kan vi skriva cirka 97,8 eller om du vill ha procent då. Heltal så det måste vara cirka 98%. Jag vet inte vad som står i din bok, men cirka där i alla fall.